Då ska vi se. Då ska vi titta på någonting som man kallar för beloppet av z eller absolutbeloppet av z. Och som vanligt nu så börjar vi med ett komplext tal z och då vet vi att det komplexa talet z består av en realdel och en imaginär del. Och de båda beskrivs på det här sättet, att realdelen av z är a och imaginärdelen av z är b. Vi ska titta på det specifika talet z är lika med 4 plus 3i, vilket ju då i vårt fall betyder att realdelen av vårt z är 4 och imaginärdelen av z är 3. Vi hittar punkten i det komplexa talplanet som representerar just vårt tal z. Och då gjorde man ju så att man hittade realdelen på den reella axeln här. Om det syns att det är den reella axeln där. Och sen så hittade vi den imaginära delen på imaginäraxeln här. 4 är realdelen. Vi går ut till 4 här. Och 3 är imaginärdelen. Vi ska alltså upp till 3. Och vårt specifika tal det är då den punkt där de här båda värdena möts. Här har vi talet z är lika med 4 plus 3i. I det komplexa talplanet och när man räknar med komplexa tal så är man är ofta intresserad av avståndet från origo till den punkt som representerar det tal man håller på att arbeta med. Och avståndet, då tänker man sig en rät linje från origo till punkten som representerar talet. Och så ska jag försöka rita en någorlunda rät linje där. Avståndet från origo till punkten, det är det som kallas för absolutbeloppet av z, eller bara beloppet av z. Beloppet av z, det markeras på det här sättet, eller det betecknas på det här sättet. Som z med 2 streck vid sidan om sig. Om man är intresserad av den specifika längden då från origo till z, alltså får reda på hur stort är egentligen beloppet av z här? Ja, om vi skriver ut beloppet av z här så räknar man ut det på följande sätt. Man tar roten ur a i kvadrat plus b i kvadrat. Alltså roten ur realdelen i kvadrat plus imaginärdelen i kvadrat. Och då ser ni kanske att det här är något som vi känner igen. Det här är avståndsformeln för ett koordinatsystem. Och det är helt enkelt Pythagoras sats man använder sig av. Man tänker sig att man har en rätvinklig triangel här i figuren. Och den här sträckan, den katetern här, ja, det är ju vår höjd på imaginära axeln. Och det var ju alltså 3. Och det är vårt B här. Alltså B som i vårt fall är 3. Och den här katetern, det är den som är A. Och i vårt fall då så var det 4. Så om vi vill räkna ut absolutbeloppet för vårt specifika z, då skulle det i vårt fall se ut så här. Roten ur a i kvadrat och vårt a det var 4, så vi ska ha 4 i kvadrat. Plus b i kvadrat och vårt b det var 3. 4 i kvadrat är 16, 3 i kvadrat är 9. 16 plus 9 är 25, roten ur 25 är 5. Alltså vårt belopp, vårt z-belopp här är 5. Eftersom det här är ett avstånd som man mäter
så kan man kanske intuitivt förstå att ett avstånd det måste vara ett positivt värde. Z-beloppet det borde alltid vara positivt. Och det kan vi också se om vi tittar på formen att oavsett om vi har ett positivt eller negativt a. Vi kan ju ha en realdel som är negativ, vi kan befinna oss här borta på realdelsaxeln. Så ska det här värdet kvadreras och när vi kvadrerar det så kommer det att bli positivt. Detsamma gäller imaginärdelen, vi kan befinna oss här under origo. Här är imaginärdelen negativ, men eftersom den också ska kvadreras så kommer det hela att bli positivt. Två positiva tal som adderas blir positiva och drar man roten ur ett positivt tal så blir det också positivt. Absolutbeloppet av z alltså, avståndet från origo till den punkt som representerar det tal som vi är intresserade av. Och man använder sig av avståndsformen enligt Pythagoras sats och beloppet är alltid positivt.